Starbucks. Jag beställde den som heter Superseriösa. Hallå hörni och välkommen till en ny vloggdag. Gud vad är det för dag idag? Jag tror att det är dag 4. Nej, dag 5. Shit. Dag 3 laddades upp igår. Dag 4 spelades in. Dag 5. 6-7. Kan det stämma verkligen? Hur tänkte jag nu när jag planerade in? Men gud, alltså ni har ju... Nej, vi måste kolla. Jag hoppas att ni mår bra. Jävla rörig, Ellie. I know. Vi måste gå in och kolla här vad det var för dag jag laddade upp igår. För att jag skulle göra en bloggvecka. Och en bloggvecka innefattas 27 dagar. Vi får se här. Igår laddade jag upp dag 3. Och spelade in dag 4. 5 idag. 6 den 22. 7 den 23. Då missar ni julafton. Va? Vill ni missa julafton? Ni får bestämma det. Ni får skriva helt enkelt kommentarerna om ni vill missa julafton eller inte. Välkomna hit i alla fall, jag hoppas att ni mår bra. Det slog mig typ i morse, jag bara shit, nu måste jag börja preppa inför julen. För att nu har det varit så mycket Mellons födelsedag hit och dit, så jag måste sätta mig typ och planera. Samtidigt så behöver jag redigera klart gårdagens video. Ja, men ni hör ju. Sen måste jag bara säga... Jag måste bara säga till er att tusen tack, ni är så fruktansvärt gulliga, jag typ älskar er. Alltså, jag har fått så många DM sen jag berättade typ att ja, men jag ska skapa ett Tinder-konto. Så är det så många som skickar DMs till mig med olika tips och tricks hit och dit. Bara skriv så här, gör så här. Jättemycket så här positiva ord och så ni är så kärleksfulla så jag blir så glad. Jag kan faktiskt berätta, det var någon som skrev så här: säg att du har snälla barn. Jag bara, jo, men det kan ju vilken förälder som helst. Säga. Jag kan faktiskt berätta. Jag kan dela med mig av den här resan tills det. Alltså, så här är det med mig. Jag skaffar Tinder, avslutar, skaffar Tinder, avslutar. För att alltså, det går typ inte. Men jag kan berätta för er vad jag har skrivit i min profil. Så vet ni det. Kan ni få följa med? Jag kan uppdatera er lite hit och dit. Det här är i alla fall mina bilder som jag har där. Då. Jag har ju tagit lite så här. Vänta. Hur kan man... Superseriösa bilder. Men för att... jag vill inte att man bara tar allting så här superseriöst. Sen hatar jag den här själva grejen över att människor bara går på utsida. Men herregud, alltså det är så tråkigt. Jag menar, jag blir gammal, allting... Alltså kroppen följer gravitationen, ni vet ju. Ska någon förälska sig hur jag ser ut nu? Ja, men det är värsta nitlotten sen. Men så här i alla fall skrivit, alltså bara så här som presentation typ, så står det så här: det sägs att livslång kärlek startar med en stark vänskap, så är du också ute efter en vänskap som kanske kan växa till något mer? Frågetecken. Jag har barn på heltid. Det är det enda jag har skrivit. Alltså jag är så jävla... Alltså jag är så tråkig, jag vet. Men ja, det är så det ser ut just nu. Och jag gillar verkligen alla era tips och tricks och era fina ord, jag måste bara säga det. Tusen tack. Vi får helt enkelt se. Det kommer säkerligen inte bli någonting den här gången heller. Jag tröttnar väldigt fort för att det är så här. Ja, men jag vet inte. Och det är många av er som skriver typ så här: ja, men vem skulle din idealpartner vara? Så bara, jag tror på riktigt att man behöver starta med en vänskap som kan växa. För jag har 4 barn. Och det behöver vara någon som inte vill ha barn, som redan har barn typ. För att en person med som har barn förstår ju det på ett helt annat sätt än en person som inte har barn. Jag träffade en person som inte har barn som tyckte att jag skulle gå med den personen och barnen på spa. Jag bara, så nej. Jag har aldrig varit på spa med mina barn. Jag skulle ju aldrig dra på spa med dig första gången med mina barn. Så jättekonstigt. Men skitsamma. Jag ska inte gå på någon spa. Det här är ju... Nu blir det ju snål Ellie. Okej, vi måste planera inför julen. Men vet ni, jag håller på att redigera gårdagens video. Och den här delen med smakboxen blev inte bra. Det var bara så fruktansvärt rörigt. Och jag sa ju att jag skulle visa smakboxen idag. Jag fick den igår. Och jag ska visa er vad som var i den idag, tänker jag. Så vi kan gå igenom det lite snabbt här, tänker jag. Sen har jag 2 paket jag ska få idag. Jag har inte beställt någonting vad jag vet.
Så ja, jag antar att det är femte paket sen. Det här var i alla fall smakboxen. Den testade jag och Freddan igår. Supergod. Och jag vet inte om jag ska behålla smakboxen, men det var så här sjukt nedsatt pris. Jag bara, men vi testar och kollar. Jag beställde den som heter Stämning Måltid, för att jag tänkte att det kanske kan hjälpa mig att få lite tips och tricks med just mat. Kan vi kolla här. Det här är pepparkaksknäckebröd. Det luktar sjukt gott. Sen är det pasta. Det behöver jag alltid. Rotfruktchips. Den är lite typ Freddan på att kräka, så att bara hon läste den. Men jag tänkte till nyår typ. En påse Polly med super crunchy. Lite spröda och lagom salta. Så. Gumtomte. Havssaltchips. En majonnäs. Krostig. Ja, jag vet inte. Det här sa hon någonting om att man kan på i nyår. Pepparkakor till uppstakvällen tänkte jag. Det här är ju bra. Ljus sirap, det behöver jag. Sen är det så här tiramisu-kex. Vi måste testa att göra tiramisu. Mm. En krydda. Rödpeppar, mix och rub. Jag har ingen aning om vad det är. Salt, vitlök, granulerad. Lök, granulerad. Rödpeppar och svartpeppar. Okej. Okay. Sen är det en sån här... ja, man ska gissa smaken typ. Vad är det för läsk? Man ska gissa den i alla fall. En alkoholfri cider till nyår. En glögg. Perfekt alkoholfri glögg. Kan jag och barnen dricka. Och sen så var det pizza mjöl. Så jag måste säga att den här smakboxen, jag trodde inte att smakbox var alltså bra. Det trodde jag inte. Så jag var såhär, jag bara, ja. Men vi testar och ser. Och jag måste säga att den här boxen var riktigt bra. Så jag kanske fortsätter ha den som en sån här. Den kommer en gång varannan månad tror jag. Har jag sagt att jag hoppas att ni mår bra? Jag hoppas i alla fall att ni mår bra. Den här är slut. Lägger den här. Nu har jag ställt undan här. Hör du? Har du lärt dig att göra sånt där? Ja, men det vet jag att du har. Du ska inte ha den, älskling. Egentligen skulle jag se typ julkalle. Klockan är 8:20 redan. När han sover, då är Viggo redan hemma. Killarna får jullov idag. Viggo kommer hem när han sover förhoppningsvis. Så då kan vi dra iväg lite snabbt till Lidl. Och innan dess behöver jag planera vad jag måste handla. För vi ska ju laga julmat. Men jag tror inte att det är så galet mycket jag ska göra. Grejen är så här. Det här har jag pratat om på Instagram, men inte här på YouTube. Vi måste typ skapa nya jultraditioner på något sätt här. För att innan pandemin, då brukade jag och barnen gå ner till kyrkan och äta lunch där. Och sen gick vi hem, kollade Kalle Anka, öppnade paket, åt middag här hemma, alltså julmat. Så har våra traditioner sett ut väldigt många år. Och sen kom pandemin. Och när Mellan var nyfödd, då var vi ju bara hemma i ett slum. Alltså han var ju så pass tidigt född, så att jag hade ju typ inte planerat någonting. Allting var bara kaos. Sen förra året när han var ett, då hade vi ett så akut placerat jourbarn här hemma. Och det har jag inte pratat om någonting på min kanal. Och jag kommer inte säga någonting mer om det heller, förutom att vi gjorde ingen stor grej utav julen på grund av det här. Alla barnen fick en summa pengar, och även jourbarnet, och så fick de handla saker själva. Så det var liksom det jag gjorde förra året, med lite så här lättare julgrej, för att jag ville inte göra en stor grej. Alltså jag tänkte bara att sätta mig in i det här jourbarnets liv, och jag ville, nej, alltså, så jag kände bara att vi skippar det, och så bara gör vi det superenkelt, bara så. Så var våran jul förra året. Så den här julen känner jag att jag behöver typ göra, starta helt nya traditioner, för vi kommer inte upp till någon kyrka och ha någon jul där, utan här blir det ju bara, jag tänker så här, på julaftonsmorgon så kommer jag säkert stå bara tillreda och värma all mat så att vi kan äta jullunch tillsammans. Och sen när han sover, då lägger jag fram alla klappar under granen, för att om jag lägger fram dem på morgonen, då kommer vi inte få någon frid alls. För att vi har alltid haft så att efter Kalle Anka så öppnar man julklapparna. Så hade jag när jag var barn, och på något sätt så har jag den delen, har jag liksom fört vidare.
Så jag vet inte riktigt. Vi måste typ skapa nya traditioner här hemma. Och jag är ju inte jättemycket för julen, för er som vet. Så det är så här, ah! Men i alla fall, jag ska i alla fall fixa julskinkan och jag ska laga finska lådorna. Vi måste baka julstjärnor. Ja, men det är en hel del vi behöver göra. Som tur är ju 3 dagar kvar. 21, 22, 23. Jag måste tänka. Så det är så här, va? Vad hände där? Nu har jag pratat apjäkla länge. Tinder och jul, boho, bra kombination. Så vi sätter helt enkelt igång med video nu och... Ja, jag vet inte. Jag har ingen aning. Vad gör jag nu? Jag behöver planera. Jag behöver sätta mig och planera så att jag kan få de här dagarna att bli typ bra. Redigera gårdagens video. Och ni får som sagt skriva om ni vill att vi filmar även julen. Alltså själva julafton. För att annars så blir det ju fram till uppesittarkvällen den 23. Och sen har ju en bloggveckan gått. 5. Vad sa jag? 5 idag. 6 den 21. 7 den 22. Nej. Vänta, 4 var igår den 20. 5 var... 5 är idag 21. 6, 22, 7, 23. Ja, skriv vad ni tycker helt enkelt. Jag följer bara med. Är jag rörig eller? Jajamän, det vet jag är. Fan, jag somnade med Mellon i soffan. Alltså, det var så mysigt. Vi satt och kollade på Instagram på något sån här reels. Någon man som håller på och lagar typ mat ute i skogen. Jättemysigt. Och vi bara somnade där och jag vet inte hur länge vi har sovit. Inte förmodligen inte speciellt länge. Jag flyttade över honom till sängen. Killarna är hemma. Jag åker iväg och handlar. Vi åker till Arninge för att jag... tänker att jag ska smita in på Costco. Jag vill köpa deras den här rivna cheddarosten, för det är den billigaste jag hittar någonstans. Kolla lite annat där, gå till Lidl, gå till Coop, få med allt det sista jag behöver handla så att jag inte drar iväg. Och jag har lite ågren, för att gårdagens video kommer förmodligen komma upp sent idag. Jag hinner inte, jag har inte tid att redigera den nu, för jag måste få liksom dagens grejer gjorda också. Och ska hämta paket på posten. Ja, men ni vet, jag måste liksom iväg nu och göra det här. Och morgondagens video kommer säkert bara bli någon form av shoppinghaul, Tindersnack liksom. Jag har ingen aning. Men det får bli så, herregud. Alltså det är dagarna en jul. Och sen tänker jag att imorgon, alltså den 22 och 23, blir massa bakstäd och laga mat. Så vi ses i aning. Det kostar 199, 149, 289, Starbucks, 149. Det är sjukt mycket folk här på Costco, så jag kan typ inte visa någonting. Nu är jag en gång som det är lite mer tomt i, men alltså nej, jättemycket folk. Så jag går och gömmer mig lite här. Crunchy nuts. Man har fått in lite nya... Åh, de har fått in så här Oreo-flingor. Det vill ju barnen ha. Ska köpa det, det är ändå jul. Köp det till barnen. Och spisen fanns ju såklart inte på Lidl i Arninge. Så nu får hoppas på att Lidl i Vallentuna har kvar spisen som jag vill köpa till Melli. Alltså det är så sjukt mycket folk ute. Galet mycket folk. Men jag... Resten fick jag handlat i alla fall som jag behöver ha, hoppas jag. Om inte annat så har vi mat hemma, jag orkar inte mer. Alltså jag är så mätt på folk. Alltså, att bara gå ut så här, det är folk precis överallt. Det känns som att man är en enda stor myrstack med folk. Så nu ska jag åka till Vallentuna Lidl och bara kolla om de har kvar spisen. Förhoppningsvis har de det. Annars får han bli utan spis, this, alltså, då kvittar jag det. Liksom, jag tänker lite grann så här, it's meant to be då, det liksom, då är det. Men
oavsett så ska vi ändå tillbaka hem till Vallentuna och jag ska till posten för att hämta ett paket också. Och det är ett paket ifrån Joanna som har köpt födelsedagspresent och julklapp till Melli. Så det ska han få sen när han vaknar. Jag har redan varit borta i, när åkte jag? 11? 12? Jag vet inte. När åkte jag? Vid 12 kanske. Skitsamma. Klockan är i alla fall 1 nu. Så nu är jag på väg tillbaka till Vallentuna. Åh herregud. Hörrni, kolla här. Vi fick... Vad är det? Paket. Jag var hämtat ett paket och det var från Joanna. Så ska jag hämta det och så ska jag visa vad vi har handlat också. Lite har jag redan lagt in i kylen. För att jag, när jag kom hem så lade jag in det lite snabbt. Vi handlade några mjölkar. Den här cheddarosten från Costco. 2 blodpuddingar. Nötfärs. Rödbetssallad. Det var det jag köpte därifrån. Kom så öppnar vi paket. Kom Ellie. Mamma ska bara ta bort. Det är en kartong här, vet du. Se här. Vad har vi här i? Oj, nu ska vi se här. Grattis till mamma. Det här är till mamma från Joanna. Nu ska vi se här. Oj. Kolla här. Nej, det här är till mamma också. Vad fan var hon köpt? Det här är god jul mellan. Men gud, vad är detta? Nej, men gud, vad hon köpt? Alltså jävla människa, vad är det här? Grattis Ellie. Från Lina, Sara, Maria, Ellie. Va? Men gud, vad har de köpt? God jul Ellie. Nej men alltså jävla Joanna, jag får ju ångest. Vad... God jul mellan. Du är inte glad. Grattis mellan här. Jag menar alltså, det är så jävla mycket paket. Du är inte glad. Jo, det blir jag väl. Här, varsågod. Det blir jag väl. Jo, men alltså just nu är det bara för mycket. Kan du slänga ut den på balkongen, tack. Här är ju liksom till er. Både Mellon, Ellie. Alltså du och Victor och Viggo har också fått. Både Mellon. Det blir corona julafton idag. Ja. Du, kan du lägga in det här i klädkammaren? Så det blir corona... Ja, men lägg dig i kammaren. Kom eller så öppnar vi tillsammans. Ska vi öppna? Kolla här då. Den har mamma köpt till dig faktiskt. Aj, massa pixiböcker. Kolla. Ska vi öppna? Här. Joanna, för helskotta. Joanna. Joanna, ja. Vad är det här? Jag... Vad är det? Ska du öppna? Nej, jag drar här. Dra. Andra hållet. Så. Oh! Nej, men... Vad har du fått, Melli? Ett piano. Va? Tack, Joanna Gulledej, alltså. Alldeles på tok för mycket. Sänka volymen eller? Oj vad skönt. Åh, oh, vad har du fått? Grattis Ellie på födelsedagen, kram Joanna. Har mamma fått paket? Mamma har fått paket, ska du hjälpa mig? Paket ja. Mamma. Nej men gud. Åh, massa foton. Vänta Melli. Kolla, hon har skrivit ut massa foton till mig. Gulle. Ha ha ha.
mamma, vad har mamma för... Men gud, hon har gjort en sån här bebengrås. En julgranskula som det står så här, best friends forever. Så är det en bild på henne och en på mig. Och så massa, massa foton från när vi har umgåtts och på oss. Och... Ja, kolla. Nej, men tack älskade du. Jag ska inte ha den här granen för att min gran är under attack av bebis och Melli. Det här ska jag fixa alldeles strax. Jag ska öppna den andra först. Nej, vad har hon köpt? Hon har köpt en tröja. Vad har Johanna köpt till mamma för någonting? Åh, vilken gosig! Och man ska dra det här på sidan. Gud, vilken mys. Yeah. Mamma har fått en tröja. Vad är det här? Är det en ficka eller? Eller? Amningshål. Shit, jag älskar färgen. Kolla in den här. Skitfin färg. Tack gumman. Och så var det här ifrån... Grattis Ellie, önskar Johanna, Lina, Sara, Maria och Emily. Brudar. Den är slut där ja. Ska jag hjälpa mamma öppna här. Alltså det är en nyckelring som det står... Not my circus, not my monkeys. Alltså det här är tjejerna från teamet. Alltså ni är ju helt fantastiska. Fy fan vad söta ni är. Och sen så står det på nästa. Det är ett halsband. Du är modigare än du vet, starkare än du tror och klokare än du förstår. Gud vad gulliga. Och sen är det så här morsealfabet här på baksidan. På båda två. Nej men gud. Alltså har jag inte världens bästa team eller? Ja. Shit vad gulliga ni är. Mm. Jag känner mig så fruktansvärt lyckligt lottad alltså. Jag behöver ta en liten kort paus just nu bara så ses vi snart igen. Jag har fått något mer paket här. Vad är det här paketet? Jag har inte beställt någonting tror jag. Va? Har jag råkat beställa någonting nu eller? Ja. Okej, det här kan jag inte visa för er däremot tyvärr. Nu vet jag vad det är. Jag har inte beställt det men det är någonting jag har fått. Så jag kan inte visa det för er. Men däremot så ska vi göra så att vi ska gå igenom det vi handlade. För jag har nu lugnat ner men jag har ringt Johanna och bölat ännu mer såklart. Ja, kolla det här kaoset här. Ja, men jag tänker att vi gör en snabb haul. Vad jag handlar. Typ så. Men hon sitter just nu i vardagsrummet. Det här fick jag tips om att köpa Easy Cooking. Det här ska vara som matlagningsgrädde fast en liter kostar 25 kronor. Så det ska vi testa i matlagning. Barista till min kaffe. Två stycken. Sen, vad ska vi ta? Knäckebröd. Potatis. När köpte jag till Melli? Det måste jag göra. Vad ska jag ha på julklapp? Vindruvet uppe sista kvällen. Sesamolja. Och sen har jag... Jäkla massa nudlar. Jag köpte 20 paket nudlar. Vet, ni som tror att mina barn inte blir mätta. De brukar oftast kunna koka nudlar själva. Om det är så att de behöver någon mat nu. Så. Sen köpte jag
två paket såna här, för att mina är slut och jag tänker inte baka nya. Så, får räcka med dem. En paket paradisask. Med nudlar, okej. Och sen köpte jag från Costco, Pepsi Max köpte jag från Costco, mister ute i, det vet ni hur det ser ut. Ägg. Oreo, och så köpte jag nötfärsen som jag har visat. Men sen köpte jag den här. Det här är Belgian Finest Chocolate. Den var nedsatt till typ 100 spänn. Och det är 20 stycken fina dessertchoklad, cheesecakechoklad, cupcakechoklad. I en så jättefin ask. Så jag tänkte liksom att det här, jag hade tänkt, i vanliga fall köper jag alltid paradisasken. Men så tänkte jag att jag köper inte det i år. Skit i det. Ja, nu köpte jag det i alla fall. Men då kan vi ha lite extra över nyår, tänker jag. Lite gott. Mousse à chocolat, crème brûlée, cookie dough, tiramisu, lemon cheesecake, raspberry cheesecake, vanilla cheesecake, strawberry cheesecake, och sen står det salted caramel, raspberry ganache, fudge cream, strawberry fondant. Tänkte jag att, men vi lyxar till det lite grann. Vad det vi köpte, jag tror inte att jag har lagt undan någonting, så alltså jag behöver ju ta och göra en räd här och städa. Och skriva tack till tjejerna också. För de fina presenterna. Öppna så får ni se. För man ser ju typ ingenting igenom så här. Här är den här nyckelringen. Så. Och sen är det ju. Det här är tydligen ett svenskt företag som heter Smolk. Smolk. Ja. Här är halsbandet. Men gud, vet ni vad det, jag såg inte det här. Kolla, det står så här, bästa coachen. Åh, nej men gud, vad gulligt. Alltså, älskar att coacha mitt team. Vad gulligt. Nu ska vi sätta på oss på en gång. Fy, vad gulligt alltså. Så, gömma den så att inte Melly tar den. Sa att jag köpte sesamolja. Det stod att man skulle ha det i någon fried rice. Vilket jag inte hade hemma. Men jag tänker att nu har jag det hemma ifall att jag ska göra det igen. Vilket jag kommer göra, för mina barn tyckte det var jättegott. Nu måste jag städa undan här och redigera. Sen gjorde jag så direkt när jag kom hem. Så la jag... Jo, jag köpte en apelsinjuice också från Lidl. För att jag gjorde ordning den här, ni vet, sweet chili kycklingen. La jag i krockpotten tillsammans med 2 deciliter juice. Så nu ska det stå här och gotta på sig i flera timmar. Så middagen blir om lite efter 6 idag. Men det gör ingenting. Vi är ju lediga nu. Alla är lediga. Alla har jullov. Så det får bli som det blir. Men jag måste städa undan det här kaoset här. Kaos, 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 kaos. Jag måste få undan alltihopa det här. Och redigera klart gårdagens vlogg. Så det blir... Det blir sysselsättningen just nu. Så länge Melly är lite lugn så kan jag ju göra det här. Men han är lite mammig. Så vi får se. Jag har inte jättemycket kvar att redigera. Det är att jag eventuellt skulle behöva spela in lite voiceover. Ja, det löser sig. Men vi ses snart. Jag håller på och redigerar färdigt videon från igår och hoppas på att Mellon inte gör massa bus. Och så kom Vinja och öppnade våran julkolaburk. Alltså gjorde hur många som helst. Nu måste jag ha mer. Det här är så gott. Men jag är precis klar med gårdagens video. Nu är det ju upp till programmet och YouTube att publicera det här. Alltså jag och Freddan, våran vänskap. Den är så unik. Alla mina vänskaper är unika på sina sätt. Men jag och Freddan, våran humor. Ja, våran humor. Så, nu, klar. Vad sa vi att det var nu då? Vloggdag 4 igår. File, share. Nej.
Mm, han leker med sitt hår. Titta, det är en bok. Wow, det är en bok. Det spelar inte så stor roll. Ja, ibland blir det lite halvdant och det är helt okej det också. Ja, det är helt okej det också. Hogwartspåsen vågar jag inte röra när han är vaken, för att se han det han ska få då. Det är inte så bra. Åh, kära Jesus. Så, den här ska också slängas. Ja. Går det med elen här, eller? Här är Pepsi. Jag har köpt det. Från Costco. Kolla här, Melly. Ska du hjälpa mamma? Okej, kompisar, hörni, oj, har du spilt ut massa saft här, älskling? Jag behöver lägga den här på kameran på laddning, se. Sen lägger jag på laddning, klockan är 4. Snart ska vi ta och käka lite middag. Så vi ses då. Det luktar helt magiskt gott här, måste jag säga. Herregud, vad gott det luktar från kycklingen. Mm. Alltså, kolla. Vi smakar. Ska vi ta ett smaktest? Det är egentligen klart. Det är bara att det ska stå och mojsa till sig lite till. Och riset ska koka upp och så, ja, ni vet. Fantastiskt gott, fantastiskt. Behöver lite mer salt i. Jag tror inte jag la i någon salt när jag tillagade det. Så det gör vi nu. Så. Lite salt och så rör vi om. Vi har inte gjort någonting, jag och Mel. Vi har bara tagit det lugnt. Vi har legat på kolvet och lekt med hans tåg. Och hans nallar. Kollat lite på Daniel Tiger. Kollat lite på Bluey Bingo. Riktigt, riktigt lugn eftermiddag. Och så skönt. Jag är också klar med redigeringen av gårdagens vlogg, vilket känns som en stor vinst för mig, för att jag trodde inte att jag skulle få den upp i tid överhuvudtaget. Eller ja, det vet jag inte om den blir förresten, för att det är ju klockan nu. Jag bara, det är ju klockan nu, ska vi se om den. Jag vet inte om den är klar på YouTube nämligen. Men det är. Det kan jag kolla lite snabbt här. Jo, oh, den är färdig. Vilken tur att jag kom på det exakt just nu då. Ska jag gör en offentlig. I vanliga fall schemalägger jag ju, men idag har det bara varit mycket. Nu är någon på dörren också. Jag vet varför jag är trött, tror jag. Men nu var det här som jag fick i smakboxen. Jag har ätit mer än hälften ändå. Alltså, det här är så gott. Om du som jag som inte kan sluta äta när någonting är för gott. Köp inte det där brödet för att. Oh, pepparkaksknäcke. Farligt gott. Farligt gott. Ville sa det, han bara, mamma, vi måste sluta äta så mycket socker som vi äter just nu. Och jag vet, det är galet just nu. Det är godis hela tiden. Så bara för det tänkte jag ta en sån här. Nu ska vi se här. Det här var ju från Fotobake som skickade till mig. Gul är saffrans knäckhallonfärs. Den ska vi inte ta. Grön julte. Julte.
brunguld, mandarin, mjölkchoklad, cheesecake. Och sen har vi den rosa som är mjuk pepparkaka. Vi tar den gröna som var julte. Alltså de är så otroligt fina. Det är därför jag har alla kvar. För att jag skulle kunna titta på dem här, men nej men herregud. Det smakar typ tomtelatte från Espresso House i en pralin. Jag står här och smyger så inte barnen ser. Snuskigt god. Jag har inte gjort något. Oj vad går med. Jag har 3 dagar kvar, jag kan ta liksom en varannan dag eller någonting. Alltså det här är så gott så. Oj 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 goda. Och så vackra. Så otroligt otroligt vackra. Okej, okay. Teet, nej. Riset håller på och kokar. Jag är så trött. Men jag tror tröttheten också kommer av att jag äter riktigt dåligt just nu. Alltså jag äter för mycket av dåliga val. Så det blir spännande om jag kommer in på utbildningen nästa år. Jag ska berätta ju då. Jag kommer ju berätta såklart vad det är då. Jag kommer nog lära mig en hel del. För personliga ändamål. Om man så. Alltså en halv förpackning knäckebröd på en dag. Det är inte bra eller? Med smör och ost. Det är så gott. Det är det jag ätit. Bra Ellie. Sen har vi de här goda också. Jag måste sluta med socker. Så bara, kan till. Smör. Alltså butter cookies. Så gott. Oj oj. Alltså det här är så mysigt. Är det mysigt? Mysigt, ja. Det här är den. Det här är den. Ja. Oj vad det luktar gott här i köket alltså. Oj oj oj, det här är klart. Jag gör alltid lite extra ris nu så vi kan göra så här fried rice. Oj. Hej. Jag gör larmet. Bra. Lein här va? Oj, imma igen. Men alltså så gott. Redo. Och så följa med. Oh. Klockan är 7:30. Egentligen borde han gå och lägga sig. Nu. Vi sätter oss i soffan och chillar en stund. Alltså jag tror att jag ikväll ska ta och på riktigt
Hej, har du ätit choklad eller? Hej. Är det smutsig? Jag tror att jag ikväll ska kolla på någon serieavsnitt eller någonting. Bara för att ta det lite lugnt och bara... typ så. Först ska jag sätta mig och svara på DMs på Instagram och Facebook. För det har inte jag gjort på typ flera dagar typ. Viktor har fått jättehög feber. Jag ska in den här till mig. Gud, jag är jätteorolig. Han har nästan 40 graders feber. Och det har gått så här alltså. Så ja, jag har mina aningar vad det är för någonting. Vilket gör att jag känner att imorgon behöver jag typ fixa julmaten. För att sen där hela familjen var däckade. Jag får helt enkelt se hur den här julen blir. Och det är så synd om honom. Han är jättedålig verkligen. Vi har de där burkarna att fixa också, de här nanburkarna. Men just nu är jag mest orolig för Viktor. Alltså han mår inte bra. Så jag funderar lite grann på hur vi gör kommande dagarna. För att jag tänker typ imorgon så blir det typ att fixa köttbullarna. För de är mest ansträngande och typ mest viktiga. Skulle jag bli sjuk så behöver jag inte göra lådorna. För det är ändå bara jag som äter dem. De är jättegoda. Men det är jag som äter dem. Liksom. Mina barn gillar inte dem. Så imorgon gör vi skinkan och köttbullarna. Så att de är klara inför julafton. Åh gud. Jag hoppas inte vi andra blir sjuka. Vilket jag såklart. Alltså om jag ser på Viktor hur fort han har blivit sjuk nu. Åh, han mår inte bra. Stackars liten alltså. Fy bövelen. Håll tummarna för oss att vi håller oss, alltså vi andra i familjen håller oss friska. Jag har lagt ut handsprit precis överallt här just nu. Gått och handspritat alla handtag, alltså allt, rubb och stubb. Men ja, okej. Okay. Det har typ inte blivit något vloggande idag. Mest bara åka iväg och handla och fixa det sista. Men jag tänker att jag ska faktiskt avsluta vloggen här i alla fall. Klockan är bara 7:50. Men, inga men. Jag satt och svarade på lite DMs innan. Men jag tror att jag ska kolla på någonting. Bara sätta mig och slappa. Och bara kolla på någonting. Och bara vara en liten stund. Och sen ladda upp det här på datan så att jag kan redigera det lite senare. Och vi får helt enkelt hålla öppet. Om vi andra blir sjuka och speciellt främst om jag blir sjuk. Eller om alla, om hela styrkan sjuknar in nu. Så vet jag inte riktigt hur det kommer bli den här vloggveckan. Och det hoppas jag verkligen att ni har förståelse för. I sådana fall så komprimerar jag ihop det liksom, så att ni ändå kan få vara med på en del. Men ja, vi får se. Vi ses i alla fall imorgon. Och tusen tack för att du har kollat på den här vloggen. Jag hoppas du gillar den. Och vi ses imorgon. Puss och kram. Hej.